Hej, det skulle sitta inte så där. Jo, det går inte väl alltid. Jag har tappat en dyst, men annars jag har spalt på dyst, jag har tappat en och vunnit en. Alexander, hur gick inte så där? Nej, TV gick inte ordentligt gott. Jag spelade en jaunan och så vann jag. Plejer det gänga välchattat att du spelar boccia? Ja, det blir det. Och hur gick det här, Janne? Jag får inte jag har alltid vann vid en 4 bollen. Så tar jag platt inte så när jag vinner av mig kan platt jag alltid vinna om jag vid första så här. Till Esmar, är du god i boccia? Ja, det var. Förstår du vinnarna inte det? Det var inte bestämt. Vad är det stortliga vi att spela boccia? Det är att du möter nekkovinon och kanske ankenutjon. Och ja, det är det stort. Man lär nek och mycket regler och så blir boccia och så. Får du ringa sig vinna? Det är en paus. Då ska du spela. Ska jag spela mot här? Ja. Fint. Tack för det. Hur gick det? Det gick gott, men jag spelade 8 tappade 8 mot Irland. Så vann jag så 8 spelade vi jämnt. Hur ofta blev det av vänja? Jag får kvända vänja alltid boccia hål. Och alla de där vinnarna körs med sig det. Ja, det är mig. Jag var nu, jag minns inte att det var 4 halvdagar. Det vann det 3 platser. Så det är mig att det gör. Hur hjälpte du att det gick så väl där, Janne? Det gick kastat till såna länka bollar så får jag möjlighet att vinna. Det är alltid bara det som sätt. Alla de där vinnarna körs med sig det? Ja, jag skulle vinna gott.